att hitta några viktiga landmärken på hundens bakdel så har vi till att börja med, som jag visade tidigare, att vi följer hundens ländrygg bakåt och så nuddar tumkanten bäckenvingarna här. Så det vi vill hitta är bäckenvingarna, vart bäckenet börjar någonstans. Så då följer vi bakåt så. Och så lägger vi tummarna mot varandra och ser att vi har en rak linje i bäckenet så vi inte har några förskjutningar i bäckenet. Sen ska vi fortsätta bakåt och hitta trochanter major som är den yttre knölen här längst uppe på lårbenet. Då har vi alltså höftleden precis innanför. Så att vi hittar det beniga området med en liten knöl ute på lårbenet. Så fortsätter vi bakåt och så hittar vi sittbensknölen, tuber ischii. Härifrån tuber ischii och upp till sista korsskotan så går ett ligament som heter sacrotuberale ligamentet, som är ett väldigt stort viktigt ligament som har mycket muskelfästen, många muskler som fäster i, har kontakt med det ligamentet, och det är vanligt att hundarna är spända och låsta i det ligamentet, så det är bra att hitta det och mjuka upp det. Så vi ska hitta bäckenvingarna, vi ska hitta trochanter major och vi ska hitta tuber ischii, sittbensknölen hos hunden. Då ska vi kika på bäckenet och våra landmärken vi har på hunden. Vi har ställt upp hunden i vår grundposition, nämligen att tårna ska vara rakt under höften och jämnt på båda sidor. Vi känner ut med hundens ländrygg och glider här tills vi kommer fram till att vi känner bäckenvingarna här. Då lägger vi tummarna mot där och så vill vi se att tummarna är jämna, att vi har en rak fin linje där. Om hunden står väldigt snett så kommer bäckenvingarna att hamna snett och då ser vi det. Men ibland så ser det ut så här fast hunden står väldigt jämnt och fint med sina bakben. Och då har vi ett roterat bäcken. Någon form av låsning, förskjutning, rotation i bäckenet. Och då är det dags att låta en kiropraktor titta på hunden om vi inte vet att hunden har en missbildning som gör att den ser ut på det viset. Så där hittar vi bäckenvingarna längst fram där. Stanna kvar tjejen. Från bäckenvingarna så glider vi bakåt och så hittar vi knölen högst upp på lårbenet som heter trochanter major. Då har vi alltså höftleden precis innanför. Så vi har lårbenet kommer upp här och trochanter är den beniga delen som ligger högst upp här mitt emellan alla muskler. Glider vi lite bit bakåt till så hittar vi tuber ischii, sittbensknölen på hunden. Och det är från tuber ischii upp till sista korskotan. Tittar vi var hennes svans tar vägen så har vi sista korskotan här uppe. Så från tuber ischii och upp till sista korskotan så har vi sacrotuberale ligamentet. Det kraftiga ligamentet som massor med muskler fäster i. Väldigt vanligt att hunden har spänningar och låsningar i det, eller låsningar, men spänningar i det ligamentet. Så man får mjuka upp med massage. Då har vi koll på bäckenvingarna längst fram i bäckenet. Vi har koll på trochanter major högst upp på femur. Och vi har koll på tuber ischii, hundens sittbensknöl.